Idag tänker jag visa hur man får gratis skins till CSGO. Det man använder är csgo.com. Så ska vi där. Så loggar man in med sitt Steam-konto. Och så trycker man på tjänpeng. Så kan man göra olika saker, så tjänar man poäng. Sen kan man köpa saker för poäng. Sen så tradar man på Steam med csgo.com. Ja, så man skaffar gratis CSGO.